De Niro körde taxi ett tag i New York för att känna hur det kändes och komma in i karaktären. Det här method acting som du pratade om. Han träffade Vietnamveteraner och liksom utifrån de upplevelserna så skapade han den här Travis Bickle-karaktären. Och det är också liksom en experimentlusta som man känner igen då från franska nya vågen med tagningar, med fotot, med musiken. Skapa den här liksom gåtfulla, mystiska visionen. Och en film som absolut inte skulle kunna göras tidigare än 70-talet. Aldrig någonsin. Nej. Aldrig.